nu håller vi på och letar efter vårat hotellrum. Vi har liksom inte hittat det. Vad är vårt rum, Rambo? Ja, där var det nog strax. Jag vet inte, det här känns... Jag tror att det här är det största hotellet jag bor på. Riktigt häftigt. Wow. 4-4-12. Ja, här är det, här är det. Ja, nu är vi här. Shit alltså. Det här stället är enormt big. Det är skitstort. Ja, visst är det stort. Ja, tja. Ja, jag sitter och pratar i telefon. Ja, nej, men jag sitter, alltså jag har en sån stor bajskorv. Men hush. Hur går det för dig? Det är klart. Ja, bra, ska vi dra? Det är dags för oss att gå och käka någonting. Men vi kommer aldrig komma iväg för att min familj är så seg. Är den seg? Nu när jag står här klar blir han fortfarande naken där på sängen. Han sover. Rambo, ska du följa med? Rambo. Rambo. Hej Rambo, du är trött. Okej, nu kör vi. Okej, kan du visa, vad är det för tävlingar ni gör? En tävling är springa och hoppa runt. Nej, det är den här. Snyggt. Snygg avslutning. Okej, see you guys later. I'll be in the pool area, okay? Ja, nu, oh jäklar, kolla utsikten everybody. Look at the view, amazing. Wow, wow. Det är alltså en fantastisk solig dag här på Atlantis. Vi är på väg till Aquarium Park. Där man kan åka rutschbana och bada och göra massa roliga saker. Går det bra, Rambo? Ja, nu är vi alltså på väg in här, jag och Nova. Och det känns väldigt coolt. To the audience. Tell us, Mr. Bimbo. Hello everybody, I just want to say thank you to everyone at the pool for your support. And you've been a great audience and I love you all! Thank you everybody! Yeah. Mr. Bimbo. Det känns lite taskigt att ställa upp i sådana tävlingar, du vet, när man är professionell dansare. Men ja, jag vann och det känns kul. Det här var ju någon slags VM i Dubai, så att, nu har jag vunnit världsmästerskapet i pool dance i Dubai. Jag vill passa på att tacka alla er som har kollat. Jag vill tacka min familj, speciellt Nova som har varit ett stort stöd genom hela tävlingen. Jag vill tacka Ringo, Rambo, jag vill tacka alla på jobbet och alla ni som kollar på YouTube. Fortsätt kolla, jag älskar er, okej? Okay? Jag är så glad nu, jag ska fira det här nu. Hej då! Hej då! Vem är bästa pappan i hela världen? Pappa Bingo. Ja, pappa Bingo, bästa pappa i hela världen. Bingo. Vi har haft en riktigt bra dag. Och jag skulle säga att stämningen är på topp. Solen skiner. Ungarna älskar Dubai. Och det här hotellet, Fairmont The Palms, är verkligen helt fantastiskt. Eller hur, Rambo? Gillar du hotellet? Tycker du att det är trevligt i Dubai? Rambo är lite rolig för att han har blandat ihop Göteborg med Dubai. Så han säger Göteborg. Dubai. Vad blir det när man sätter ihop Dubai och Göteborg? Göteborg. Eller så blir det så här.
Göteborg. Göteborg. Nej, men Nova är här också. Mm. Nova, vad tycker du om att jag pratar med min kamera? Det är så pinsamt. Du bara, GoPro, take a photo. Det är problem. Om du får välja, alltså du bor hellre i Sverige än utomlands, va? Ja. Varför? För att jag trivs bra i Sverige. Det känns tryggt och skönt. Och du kan prata. Jag pratar svenska. Mm. Men om du inte skulle bo i Sverige, ja, var skulle ni bo då? Los Angeles. Ja. Eller någonstans i USA, Kalifornien. Var skulle du vilja bo, pappa? Jag skulle vilja bo där ni vill bo, för jag vill bo med er. För det är så roligt att vara med Rambo, Ring och Nova. Det är mina bästa bästisar. Okej. Vi är alltså... Ja, tack för att ni tittade. Fortsätt prenumerera. Och det är väldigt roligt att ni följer med oss på alla äventyr. Det kommer massa andra roliga filmer. Nu ska jag dyka efter... Ringo, okej? Okej.